Här har vi ett vanligt problem som många stöter på med de nya touch-enheterna. Elite TI, Elite TI 2 och så vidare. Du har ingenting fungerar. Tänker att shit, måste jag skicka tillbaka den här? Nej, behöver du inte. Bara ställa ner batteriet på golvet. Eller sätter fingret på pluspolen. Så ska touchen dra igång. Också någonting som många funderar över är att du inte får en GPS-fix. Det är för att ekolodet är inomhus. Den kan inte nå ut till satelliterna.